Tretton tiyo y matet B. Tretton sexton y red, matet a red. Tretton sjutton y matet a gul. Vad är hälften av två sjättedelar? Som vi har. Kanske det bästa är att jag ska visa den med figur. Så. Och då tar jag min penna där. Som jag hälften där. Så jag. Och sen delar jag den i tre. Ungefär hoppas jag. Så det är inte lika. Men nu har jag delat den i sex. Den här som kallas. Är två sjättedelar. Så den är en sjättedel. Och den är en sjättedel. Tar jag hälften av den. Hälften av två sjättedelar. Alltså hälften av den här. Bara den här. Så får jag bara den här. Så har jag bara hälften. Hälften av två sjättedelar är en sjättedel. Det finns ett annat sätt att göra. Du kan två sjättedelar multiplicera med en halv. Det betyder det. Så är det två tolftedelar eller en sjättedel. Det är ett sätt att räkna. Eller du kan säga så här. Två sjättedelar dividera med två. Så blir det så här. Två sjättedelar multiplicera med, som vi har haft där redan, en halv. De tar varandra så blir det en sjättedel. Så det är olika sätt. Men ser ni inte det så rita är det bra också att göra. Ritningen kan vara i nivå. Den här kan vara lite högre nivå då om man säger så. Man tänker på nivåerna. Hur man läser uppgiften. Och det här är A. Ska titta på B. Vad säger B? Ge exempel på ett bråktal som är dubbelt så stort som två sjättedelar. Det här är två sjättedelar, dubbelt så stort. Så kan vi göra två till. Så har vi fyra sjättedelar. Hur visar man den matematiskt? Så har vi två sjättedelar. Multiplicerar med två. Så har vi fyra sjättedelar. Eller två tredjedelar. Som ni ser här. Det här är en tredjedel, två, en tredjedel till och en tredjedel. Så om jag har alla den här nu, då har jag två tredjedelar. Så har jag fyra sjättedelar, två tredjedelar. Vad kan man göra också? Åtta tolftedelar. Det är också okej. Men vi ska inte gå vidare där. Det räcker med de två. Att ni vet vad det innebär. Man kan förkorta, sorry för det. Man kan förkorta dem. Ja? Yeah?